Jag säger välkomna. Vi ska prata om Shell och Company som är börsaktuella. Jag står nämligen här med VD Andreas Rylander. Välkommen hit. Tack så mycket. Och jag tror att många känner igen Shell och Company, den här eh, teknikbutiken, men även så onlinehandeln. Men kan inte du bara ta oss med genom en liten historisk exposé? Jo, ab absolut. Eh, Shell och Company är ju ett jag är inte helt pyrfärskt bolag. Eh, Kjell grundades grundas i Sundsvall 1988 men vi brukar alltid säga att vi är ett skånskt bolag. Eh, och eh, det, det är grundat av en familj, eh, pappa Käll och eh, tre söner. Och bolaget kommer från Sundsvall, som sagt, men Kjell Company har aldrig existerat i den formen i, i Sundsvall, utan man flyttar ner i 88 till Skåne och där etablerades den första Kjell och butiken Och då var det, precis som nu, teknikprylar. Precis. Eh, mm. som var, och det är egentligen lite vårt koncept. Att vi har ett sortiment som är anpassat efter var tids teknologiska trender eller utmaningar som fanns. Så, eh, det är klart att 88 såg annorlunda ut än vad det gör 2000. 2021. Ja, det var inte så många Ipads och <laughs> telefoner och annat sådär. Utan. Nej, det har ju hänt otroligt mycket över de här åren och eh, bolaget växte ganska långsamt över eh, 90-talet eh, och det var först i början på 2000-talet man började eh, växa lite snabbare och framför 2001 då steget utanför Skåne med en butik i Jönköping. Eh, och sen 2000 Ska vi se här, 2005 öppnades den första butiken i Stockholm och egentligen fick upp ögonen lite mer. Och sen Året efter, 2006, så tog man in eh, Håkon Invest, vid den tidpunkten numera ICA-gruppen som eh, 50 är ägare av bolaget vilket också föranledde en betydligt raskare expansionstakt än i resterande del av 00-talet. Och, så det är ju de senaste 15–20 åren man har alltså expanderat utanför Skåne. Precis. Och, och ungefär hur många butiker finns det i dagsläget? Vi, vi har idag 130 butiker eh, fördelade mellan Sverige och Norge. Så 2015 gick vi in eh, i Norge också. Så att, eh, Sverige och Norge. Och nu senast så finns vi även genom ett eh, förvärv av ett danskt e-handelsbolag eh, på danska marknaden. Okej. Okay. Butikerna är i de flesta stora till medelstora städer. Ja, jag tänkte säga vi är väldigt utspridda från Luleå i norr till, till Ystad i söder. Så att vi har ju både butiker i, liksom, i Stockholm och Göteborg och Oslo men samtidigt som sagt Ystad, Falun, Luleå och den typen. Vi har en butik Tromsö, bland annat, i Nordnorge Ja. Ligger, ligger långt bort. Det är en bra spridning. Ja. Och jag själv som har gått in i en Kjell Company butik och ofta har ju det varit i ett kontext av att jag behöver någon teknisk pryl och kanske någon teknisk hjälp. Och jag har alltid upplevt det som att det är otroligt serviceinriktat. Väldigt kunnig personal, väldigt eh, på vad gäller kunskap ja. även på hemsidan. Ja. Det är liksom, ett ganska viktigt fokus för det. Ja, man kan, kan man säga så här att Kjell &ampamp &ampp har ju ett fokus på tillbehör till hemelektronik snarare än huvudprodukten. Så att just att produkterna som kanske snarare kopplar ihop huvudprodukterna har ju alltid varit vårt fokus. Men också så tror vi att vi har hittat en väldigt spännande nisch i en marknad som rör sig otroligt snabbt. Och, eh, vi pratade här lite precis innan sändningen om liksom, utvecklingen av vissa saker. och Tittar man bara på vad har hänt med mobiltelefon de senaste kanske 15 åren egentligen från, eh, Ja, men, säg i slutet på, på 00-talet när första iPhone kommer. Det tar en stund innan det får traction. Bara de här sista tio åren det har inte bara förändrat hemelektronikbranschen utan liksom hela samhället i stort. Och just den här snabbrörligheten i dagens teknik det tror vi det finns mycket hjälp och bistå och få den att fungera så som det var tänkt att uh, liksom, sakerna ska fungera. Just det. Och det kommer alltid behövas tillbehör till elektronik. Och det är era nisch så att säga? Ja, och det finns en fantastisk innovation i tekniken idag. och Det kommer hela tiden nya standarder, nya möjligheter att göra saker bättre och snabbare. och liksom, Nya möjligheter, minst sagt. Ja. Men hur upplever kunderna er? Vad, vad, upplever, och vad är för viktigast för kunderna? Nej, men jag, jag tror just den här hjälpen. Sen, man, man ska komma ihåg att, jag tror att liksom handel är stort, det är ju inte, det är inte, alla köper är inte samma. En dag är en sak viktigt för dig i en digital kontext och nästa dag så är det viktigt att du kan gå ner på gatan och få din adapter nu en gång. Så att det, Jag tror man ska titta på det ur att Vart var köp har sin plats och tid. Och det, det tror jag är viktigt. Och för för Kjells del är det viktigt att vi är relevanta för kunden när kunden behagar och, och interagerar med oss, oavsett kanal. Ah, Okej. Okay. Och därav varför man är så duktiga på kombinationen då, fysiska butiker och onlineplattform. För jag menar, ni är sprungna ur ett fysiskt butiknätverk ja. men... Med bara senaste året i ryggen så vet vi att e-handeln har ökat explosionsartat. Hur ser det ut för er där i fördelning av försäljning? Nej, men, vi, vi har ju närmare 40 av eh, köpen görs idag i någon av de digitala kanalerna. Och det här är ju någonting som, precis som du säger, har förändrats de senaste åren. Jag tror det är viktigt, återigen, för att lite här, att det är viktigt för oss som bolag att inte tvinga kunden in i den ena eller andra kanalen. Det måste vara upp till kunden att välja vilken kanal vill jag handla i? Och det är upp till oss att göra den kanalen så bra som möjligt. Det. Det, det, det tycker jag är viktigt. Och jag vet även att ni har påbörjat ett partnerskap med bensinmackar. Ja. För att även där då kunna göra det tillgängligt, då tänker jag mig kanske mobiladaptrar och annat. Ja, men... Där man kunna så här service point plocka upp Precis Precis. Vad vi ser är väldigt intressant i den kontexten blir ju att vi träffar kunden på ett nytt ställe där vi inte konkurrerar med oss själva på något sätt, utan där kunden befinner sig på en helt annan del i köpresan. Och den typen av samarbeten tror vi är väldigt intressant att kunna utveckla vidare. Och det är också frukten av... Vi har ett väldigt starkt erbjudande gällande egna varumärken där vi har jobbat under många år med att utveckla ett starkt sortiment med bland annat mobiltillbehör som vi har hos Circle K just. Och på tal om det här med egna varumärken. Eh, det känns som en trend som fler och fler företag går mot. Hur stor del av försäljningen är just egna varumärken versus externa? Ja, eh, på ungefär. Nej, ungefär? Eh, om man betecknar eh, egna varumärken och liksom här märken som har ”no name” eh, så är ungefär 45 procent av eh, försäljningen kommer från den typen av just det. varumärken. Och där är det naturligt då en högre marginal? Ja, ja. Det, det är en eh, betydligt högre andel av Liksom Bruttovinsten, kan man säga. Just det. Säga. Och nu är man ju lite nyfiken. Då. Ni ska på väg till börsen. Ni har även gjort ett förvärv i Danmark. Vad är, liksom tankarna framåt? Vad är ambitionen framåt? Nej, men Vi, vi ser ju att vi, vi är på... Oh, yeah. Liksom, marknaden idag är väldigt snabbrörlig. Vi har stora möjligheter. Vi har många kunder idag som handlar hos Kjell Company Men vi ser också på all vår kunddata att vi har väldigt många kunder som inte handlar hos oss. Och vi, är såklart, tror jag att alla borde få, få möjligheten att handla av Kjell Så Hur många handlar ungefär? Vi har idag ungefär 2,4 miljoner medlemmar i, i vår kundklubb. Så det, det är en ansenlig mängd. Ja. Får vi säga. Det får man definitivt säga. Och då är det ni verksamma i Norge och Sverige? Som vi har aktiv eh, kundklubb. Ja. Så att fler ska få handla i er butik eller online-shop ja. och expandera då kanske naturligt i Danmark. Ja, precis. Och... Hur har tillväxten sett ut fram tills idag? Nej, men, kollar vi på de senaste 20 åren så har vi haft en väldigt stabil tillväxt och dessutom en stabil lönsam tillväxt. Vi ligger idag på ungefär 2,3 miljarder inklusive förvärvet av Evy Cables och med en lönsamhet runt 8 i justerad ebita-marginal. Just det. Och detta är för 2020? För 2020. Ja. Otroligt spännande. Det ska bli kul att följa era resa in till börsen och tiden på börsen sen. Ja. Andreas, stort tack för att du kom hit och berättade mer om Kjell ja, Tack själv för att vi fick komma. Och till er som är lite nyfikna, så se till att läsa på om prospektet. Det finns på nordnet.se. Och så säger vi lycka till och vi ses framöver.